Och här som ni kan se har jag lagt mina kläder. Det här som jag sa, att lägga upp 2 videos i veckan. Jag har provat mer än 20 stycken byxor. Hemligheter händer. Jag funderar på att göra om min kanal lite, och det har jag gjort i något år. Hej och välkommen till den här videon. Idag ska ni få hänga med på min fredag den 9 december. Ni ska få hänga med vad jag gör idag. Jag och mamma ska på stan, så det ska ni få hänga med på. Och så ska jag vara hemma och så får vi se vart dagen leder, helt enkelt. Jag ska börja med att bädda sängen. Som ni ser här så är den inte bäddad, så den ska jag ta och bädda. Sen ska jag även städa lite i mitt rum. Jag har kläder här. Och ja, jag kommer lämna skrivbordet jättestökigt, men ja, det får vara så. Sen ska jag även flytta över mina kläder. Här har du mitt rum, och bredvid mitt rum här så har vi vårt arbetsrum. Och här som ni kan se har jag lagt mina kläder. Varför jag gjort det är för att pappa är inte här just nu. Det är pappa som alltid använder detta arbetsrummet. Han sitter här och jobbar. Men han är inte här. Men han kommer idag, och han kommer att sitta här. Och jag vill inte ha mina kläder när han är här. Och då kan det vara enkelt att bara lägga in i sin garderob. Ja, vad enkelt. Inte så i mitt fall. Det är nämligen så att nu när jag inte bor här så har mamma och pappa tagit över mina garderober. Här vid mitt rum där. Mitt emot mitt rum har jag 2 stycken golv till tak garderober. Och jag har lite kläder här. Detta är mina. Men sen som ni kan se så är det packat. Tidningar, post, en resväska, en kudde, några lådor. Här nere har jag liksom en hylla. Och sen dessa har jag 3 lådor här. 4 lådor menar jag. De är också mina grejer. Annars har jag liksom en halv hyllplan då och 4 lådor i denna garderoben. Den är full med massa skräp nästan. Och min andra garderob. Ja. Den var ju också fylld. Lampor har vi här. Vi har någon väska, någon dator, lådor och kartonger och jag vet inte vad. Och sen här har vi kuddar, någon väska. Saker till och med här, det har mina skor. Som ni kan se så har jag det inte lätt att lägga i mina grejer. När jag var här förra gången i oktober eller september när det var, så var i alla fall det tomt här. Alltså här låg mina kläder. Men nu så ni kan se, här ligger några kläder. Här har jag några kläder. Och sen liksom alltså så här, jag har inte jättelätt att bli av med mina kläder. Så att jag får, i och med att jag ändå åker på måndag och det är fredag, så tänker jag bara att jag liksom, jag packar inte upp. Det blir enklare så. Och så får jag får helt enkelt bara ha mina kläder i mitt rum. Men jag ska i alla fall ta och flytta över det hit bort. Så vi börjar med att göra det. Nu har jag fixat det jag ska fixa. Sängen är bäddad. Det blev inte jättebra, men den är i alla fall bäddad. Vilket det inte har varit de andra dagarna. Jag har bott här nu. För att vara helt ärlig. Och sen här. På golvet har jag nu min resväska. Mitt rum är väldigt litet. Och nu har jag fått en stol också i mitt rum. Den är inte min. Den är mamma och pappas, men de har satt den i mitt rum. Och sen här på golvet har jag en resväska, så det är väldigt fullt, men det får bli så nu. Så är det när man flyttar ut och föräldrarna tar sitt rum från en. Jag har i alla fall kvar alla mina möbler här, det är ju det viktigaste. Mamma skrev för en kvart sen kanske att hon kommer hem snart, så att, ja, jag väntar egentligen bara på att hon ska komma hem. Nu tills mamma kommer så ska jag inte göra något speciellt, så
Vi ses när något roligt händer. Nu börjar jag filma direkt igen för att jag känner att ni ska få vara med på allting idag. Så mycket som jag kan filma i alla fall. Nu gick jag in i dörren. Nu tänkte jag, jag tar med min dator här och så tänker jag faktiskt att jag sätter mig här. I soffan. Jag hade gärna velat redigera nu för det känns som en väldigt bra tillfälle. Men jag har ingen video att redigera. Jag har liksom inga video för inspelare. Tyvärr så har jag inte det. Det har varit väldigt skönt nu när jag kör den här 2 videos i veckan. Men det här som jag sa, att lägga upp 2 videos i veckan. Jag vill verkligen försöka att fullföra det. Det har varit väldigt roligt hittills. Jag la upp förra veckan, vår första veckan av det. Och då la jag upp på torsdagen och söndagen denna veckan. Som ni har sett. Igår la jag upp en video. Och denna video ska jag verkligen försöka få upp på söndag. Så jag hoppas verkligen fullföra detta. Det hade varit så roligt. Nu är klockan 5:10. Och vi har på riktigt varit på stan i 5 timmar. Och det enda vi har gjort är att leta efter jeans för mig. Jag har provat mer än 20 stycken byxor och inga passade. Eller ett par, egentligen passade inte, men jag köpte i alla fall ett par. Det var öppet köp så jag ska prova dem här hemma. Så får vi se. Jag är så otroligt trött efter att ha provat så jäkla många byxor. Så nu har jag kommit hem, jag ska byta om. Jag vill inte ha jeans längre, jag har ett par jeans på nu. Men jag tänker inte ha dem på denna tröjan heller. Jag ska byta om och lägga mig här i min säng. Ja, ta på mig julpyjamas, gissar jag väl. Den ligger där så skit. Och vila. Jag skulle gått ut ikväll, men det blir inte av för det är bara en människa som kan. Alltså det är verkligen på riktigt ingen människa som kan. Så att, ja, jag vet inte om vi ska ut imorgon eller om det inte blir av alls. Men det blir en hemmakväll för mig ikväll. Nu har jag bara legat i sängen en stund. Men mamma och pappa lämnar precis. Hemligheter händer. Under julen så kommer jag inte att träffa mamma och pappa. Så på söndag, alltså om 2 dagar, ska vi ge presenterna som till varandra. Alltså, ja, i familjen. Så jag ska fixa deras present. Okej, en extrem underblinkar, men så det jag har köpt till mamma och pappa, det är på min dator och jag skulle bett mamma göra det, men jag har inte gjort det, så det verkligen funkar. Det är nämligen så att jag har köpt 2 stycken Gyllene Tider biljetter i Halmstad till dem. Jag har köpt konsertbiljetter, alltså mina föräldrar är aldrig på konsert, alltså aldrig någonsin, och jag är ändå någon som är på konsert ofta. Nu använder dock pappa skrivaren. Men jag har fått ta över den. Om det är en skoj, jag vet inte ens vad det går på min dator. Alltså. Men jag tänker då att jag ska skriva ut de här biljetterna. Detta var något jag köpte i september eller oktober när jag var senaste gången. När jag själv satt i kvarn till en konsert. Så kom jag på att detta är vad jag ska köpa till dem i julklapp. Så jag har köpt deras julklapp för otroligt länge sedan. Men nu är det dags att fixa den. Så jag har min dator här, ska få upp mejlet från Ticketmaster, så ska jag då skriva ut den. Okej, så mamma kommer upp igen och liksom arbetsrummet är precis mitt emot köket, hon gick in i köket så det blir ingenting. Jag hittar inte biljetterna ens. Det fanns ett mejl jag fått från dem där det stod att detta mejlet innehåller dina biljetter, men så fanns det inga biljetter där. Så jag fick gå in på hemsidan. Och så fick jag precis ut av min mamma kom. Så att, ja. Hoppas att jag lyckas göra det imorgon i alla fall. För det är ändå 2 dagar kvar. Nu är detta dagen efter. Och jag ville bara prata lite med er nu. I slutet av denna otroligt, otroligt korta videon. Jag tänkte självklart att jag skulle filma hela min dag. Men sen på stan så blev det så himla mycket med att jag provade så otroligt mycket jeans. Så jag blev så otroligt trött så jag orkade inte filma. På stan eller när jag kom hem. Och sen på kvällen så blev det jätte plötsligt att jag skulle åka vidare. Vad jag gjorde på kvällen, vilket jag inte har lagt in här för att jag inte filmade det, var att jag åkte på min systers AV med hennes kille. Och sedan
så var min kompis ute, så då drog jag till där han var och med hans kompisar och var med dem. Och jag var faktiskt ute till tre. Vi var på ett ställe som heter Biljardplatset och spelade biljard, pingis och pratade. Och det stänger till, så att vi var där till tre. Jag tänker bara att jag kan också visa vad jag köpte igår. Jag köpte tre grejer igår. Så inte så mycket. Först har vi här två par strumpor. Det är exakt samma från Adidas. Det är längre strumpor. Jag har dem på mig just nu. Jag hade dem på igår också. De är så himla sköna. Det är någonting liksom här nere som gör dem mjukare, varmare. Och nu när det är så kallt ute så är det väldigt bra att ha långstrumpor. Jag har knappt några. Så att jag köpte två stycken par, så har jag. Sedan så köpte jag faktiskt ett par jeans. Men jag vet inte om de passar. Jag provade dem själv på till butiken. De passade helt okej. Men det var ändå inte 100. Så jag ska prova dem och se hur de passar hemma. Men de är bara svarta. Långa. Raka byxor. Från Weekday. Detta köpte jag inte igår. Men jag köpte dagen innan. Så i torsdags. Så var jag på stan med min kompis. Och då köpte jag här ett par. Två stycken. Beauty Blender från Real Techniques. Vad jag huvudsakligen ville prata med er om är att jag funderar på att göra om min kanal lite, och det har jag gjort i något år men aldrig riktigt gjort det eller fullfört det. Det är nämligen så att jag är otroligt intresserad av true crime, mordfall, mest lösta mordfall men också sådana mordfall som inte är lösta. Och i och med att detta är sånt otroligt intresse för mig så hade det varit kul att göra en sån video och ladda upp det till er, så att jag filmar såna videor som jag verkligen själv är intresserad av och får också läsa om ett fall och göra min studie om fallet och få veta mer. Det hade varit väldigt kul för mig själv också. Så skulle ni tycka att det var roligt om jag tar och pratar om flera mordfall. Det kommer vara svenska mordfall, det kommer vara utländska mordfall, alla möjliga, kanske mest lösta fall, för att det är det jag tycker om mest. Men om ni vill se något olöst fall så kan jag ju självklart filma det också. Jag har funderat lite på om jag ska sminka mig samtidigt som jag pratar om fallen, eller om jag bara pratar utan att göra någonting samtidigt. Det ska jag fundera på. Hur jag vill göra dem. Men jag kommer förmodligen börja med detta nästa år någon gång. När jag känner mig redo. Som ni självklart förstår. Så tar det väldigt lång tid. Att göra en true crime video. Mycket mycket längre än vanlig vlogg. För en sån video måste man spendera så otroligt mycket tid. Att skriva manus. Vilket jag självklart inte gör för mina vanliga videos. Så de kommer ta mer tid. Så de kanske inte kommer ut så ofta. Utan jag lägger ut en true crime video i månaden. Eller en varannan månad. Får se hur mycket jag pallar och hur mycket intresse jag får i att skriva det också. Något jag inte gjort innan. Jag hoppas att ni tyckte om denna väldigt röriga, konstiga videon. Som blev väldigt plötslig, väldigt konstig, men jag kände bara att jag behövde få ut någonting denna söndagen och hade inga idéer och lyckades inte filma en vlogg riktigt, så att det fick bli vad det blev. Om du tyckte om denna videon får ni inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på den videon.